Tja, Kafka är tillbaka igen. Ny video, nya inköp tänkte jag. En inköpsvideo. Det är rätt kul att släppa såna. Hoppas det hörs bra här. Jag sitter här och gungar min lilla son samtidigt. Jag sätter mig lite närmare. Det har blivit en del sen sist som släpptes i slutet på sommaren, antar jag det var någon gång. Här har vi högen. Och som ni ser så är det ju Switch som regerar fortfarande på inköpsfronten. En otroligt rolig maskin att samla på. Nog snackat, eller vad säger Milo? Vi går igenom högen helt enkelt. Collection of Mana. Väldigt fin samling. Jag har inte spelat något av Mana-spelen, faktiskt ingenting. Jag har testat Secrets of Mana lite. Jag hookade aldrig när jag testade. Men jag tänkte nu kan jag äntligen ge en ärlig chans hur man kan sitta med switchen eller ligga i sängen och spela. Det här innehåller ju de tre första Final Fantasy Adventures Mystic Quest. Det var ju det som släpptes till Game Boy. Det har jag faktiskt någonstans. Men aldrig spelat som sagt. Och sen är det Secrets of Mana och Trials of Mana. Det kom ju aldrig till Europa. Men nu har det kommit i samband med den här samlingen. Det ska bli kul att sätta tänderna i framöver, jag vet inte, får se. Jag har en lista att beta av innan jag kommer att spela det. Nästa spel. Agelos. Eller Agelos. Otroligt kul, jag blev precis färdig med det. På PlayStation 4 spelade jag det. Riktigt, riktigt, riktigt bra spel. För er som gillar Wonderboy-serien och Zelda 2, speciellt Zelda 2, kommer ni gilla det här, det kan jag garantera. Skitfint, mysigt spel som påminner mycket om Wonderboy och Zelda 2. Tempel, stora bossar, levla, köpa gear, loot, ja allt vad det heter. Jättebra spel. Lagom svårighetsgrad tar, jag tror jag spelade igenom 9 timmar någonting och då hade jag 97% avklarat. Så litet kort spel men väldigt, väldigt bra. Rekommenderas starkt. Final Fantasy 12, The Zodiac Age. Det här köpte jag mest egentligen. Jag köpte det vid release när det kom till PS2 och älskade det verkligen. Sen så bara dog det ut. Jag klarade aldrig spelet. Och jag har velat spela det igen. Och nu när jag såg att det var lite rea på just det här. Jag köpte det på webbhallen. De hade någon, jag tror tyvärr inte att rean är kvar, men det kostade 200 spänn. Så då tänkte jag, nu har jag ett yppligt tillfälle att köpa hem det till Switchen så jag kan spela. Och det här verkar ju vara en, ja det är lite upphottat där ju. Lite förenklad. Jag tror de har förenklat lite menyer och sådär. Eller, annars är det nog inte mycket skillnad egentligen. Det är väl att som sagt finpolerat. Men det här kommer jag att spela i vinter för. Det kommer att bli ett mysigt spel när jag sitter framför brasan vid jul. Ja, jag behöver väl inte prata så mycket kanske om just det. Det här kom i brevlådan idag. Valparis. Släpptes idag. Fysiskt i alla fall. Till PS4, Switch, Xbox tror jag. Och PC. Jag fick mitt i brevlådan idag. Ska vara skitbra. Det var ju de samma utvecklare som gjorde Slain. Merge. Slain har jag inte spelat, men detta ska ju vara betydligt bättre. Jag har fått riktigt höga betyg överallt jag sett, typ 9 av 10. Metacritic ligger på 8.
80 någonting, över 80. Run and Gun med dödsmetall soundtrack. Jag tror det är han Celtic Frost-gitarristen som har gjort soundtracket. Det ser skitcoolt ut. Pixlat, kårdrock och köttiga vapen. Mycket blodigt ser det ut att se fram emot. Jag har köpt beställt ett grip till min Switch nu. Jag får sån himla kramp när jag spelar bärbart. Jag ska vänta tills jag får hem det här gripet. Den är så otroligt oergonomisk. Mina händer bara krampar. När det kommer hem, då kommer jag sätta tänderna i det här direkt. Bloodstained igen. Förra videon hade jag köpt lite Switch. Och då snackade jag om att det var buggigt och man inte skulle spela Switch-versionen och så vidare. Jag köpte Xbox One-versionen. Det var också jättebuggigt, tyvärr. Nu, igår läste jag att utvecklaren 505 har släppt den första patchen av 2 till Switch som har gjort. Det ska försvinna allt input-lag och alla grafikförbättringar. Laddningstiderna ska förkortas markant med 70% till och med har jag läst det på Kickstarter. Så förmodligen så kommer jag nog spela på Switch ändå. Det här... ja, det har varit... jag tyckte det var rätt buggigt, ska jag erkänna. Det frös några gånger och... ja, laddningstiderna var horribla här med och... frameraten var inte heller jättebra tycker jag. Så att förmodligen så kommer jag nog ge det ett försök till på Switch istället. Nu när patcherna har släppts i slutet av november, vilket är nu eller nästa vecka, så... ska båda patcherna vara ute och då ska det mesta vara fixat på Switch-version. Sista spelet hittade på GameStop, heter de. Anthem, 99 kronor. Jag var jättepeppad på det här när det utannonserades. Sen när det släpptes så dog peppen totalt. Det fick skitbetyg överallt. Jag blev lite ledsen faktiskt, för jag Bioware... de brukar ju punga ut fina grejer alltså. Och Anthem ser ju väldigt coolt ut ändå med den här premissen med mexen, eller vad heter de? Javelins heter det väl i spelet. De här dräkterna man kan levla och flyga och skjuta och hålla på med. 99 spänn tänker jag, det kan det absolut vara värt. Det här är Legion of Dawn Edition. Jag vet inte vad det innehåller, det är väl lite gear och sånt antar jag. Men 99 kronor, det kan det vara värt, det testar vi. Så himla kass kan det inte vara, eller? Ni kan skriva i kommentar på videon vad ni tycker, om det är någon som har spelat Anthem överhuvudtaget, jag vet inte. Jag har ju faktiskt köpt lite retro också. Mega Drive, som jag älskar att samla på. Alien 3. Jag har inte egentligen spelat någonting av Alien-spelen. Det är väl lite olika till varje plattform, tror jag. Alltså gameplayet då. Det är väl lite olika spel. Alien 3 till SNES är väl lite action-äventyr, Metroidvania-igt. Sådär, det här är väl mer till Mega Drive. Det här är nog bara inriktat på action, tror jag. Jag kan inte säga för mycket. Men jag ropar in det på Tradera för en 50-lapp. Så det måste jag testa helt enkelt. Mercs. Köpte av min goda vän och kollega Elke Babbo Papper Holmqvist. Ja, det här vet ni ju vad det är. Gammal arkadklassiker. En top-down shooter kan man säga. Jag gillar det. Jag tycker det är riktigt kul. Den är fin. Sista. Fighting Masters. Fruktansvärt fult och dåligt spel, men... någon tia betalar jag för det, så att... och som ni ser, omslaget är ju så ruggigt fult att det nästan blir snyggt. Man är... jag vet inte, någon kräftgubbe slåss mot en cyborg.
på omslaget. Mycket vackert. Kan vara kul att ha i samlingen bara. Så, voilà. Där var alla. Hur får ni gå och göra det ni gjorde innan? Ha det så bra. Gilla och prenumerera. Ha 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 ha!